Och pansarvagn som bara står där och leker. Ja, jag hann inte. Men man står och börjar banan med att titta åt fel håll så. Nu kan du nog komma in, Jocke. Ja, jag är fortfarande efter kö står det, men... Jaha, för de är 14 på andra laget. Ja, okej. Okay. Ja, vi får se. Vi har en låst... Ja, kom bara in också. Tack, nu bomb var väl att ta i kanske. It's a bomb. It's a bomb. Ja, it's a trap. Åh! Oh! Hopp där fick jag ju fast man sökte rädda tiden. Aj, aj, aj. Oh, shit vad överkörda vi blir. Jag tror vi blir överkörda. Ja. De tutar inte ens. Snabbedraken sa att börjar vi titta åt fel håll då är det ju kört direkt liksom. Jag springer åt fel håll. Nu verkar jag få mig. Det var pang, pang. Bara. Ja, där var de. Prepare yourself. Ja, jo. Ja, utanför banan och springer också. Snabel mer ammo. Hur lever du här? Jag kommer rädda dig. Ja, Bengt. Nej, jag har varit återupplivad. Av någon annan? Ja. Lastbil. Aj, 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 aj. De kommer från de vänster hållet. Vänster, vänster, vänster. Det är en stridsvagn. Ja, det var... jag ligger här där vid plattformen. Ja, det är en massa som ligger runt. Ja, just det, stridsvagn. Ja, glöm det. Glöm det. Fate och linjer. Överkörda stridsvagn. Och Jocke, han kommer. Det är rush. What should we do, sergeant? Nej. 0-3, alltså vad fan hände? Ja, det är bara båt igen, vet du. Ja, jo. Efter ett tag så... Vad gör alla andra? Är det bara vi som slåss, eller? Jag bara undrar på det. Ja, disarmar gjorde jag. Vad duktig jag är. Åh, vad död jag kommer att vara snart. Det här var en stridsvagn. Vad fan, ja, jag tar den. Jag har en sån här grej. Ja. Okej. Okay. Då får du en ammolåda. Tack. Och jag tänker inte ner en stiga kring. Sköt jag på min egna igen. Skulle du inte ha spelat idag. Ja, ah, Jocke med också. Jag kan dö igen. Nej, vi lever. Vi lever. Men de sprängde objekt i alla fall. Så att... Jocke dog, så jag hjälper honom. Ja. Han kan inte skrika där, för han har ju grejer i bakgrunden. Hjälp måste vi. Vi skulle behöva en ammolåda, hade vi det? Ja, jag ligger på ena sidan muren av ammolåda. Ja, vad fan dör han igen? Och där dog jag. Ja, jag tror inte. Det blev tjatigt där, Jocke. Akta ryggen, de är in i huset. Ja. Jag fick för mig att jag var läkare, men det var ju inte. Det går lite snabbt. Alltså, ska jag bara rädda? Nej, nu gick jag. Nej, jag skulle ju säga att du skjuter i ryggen här. Oh, tack Jocke.
Ja. Nä, hepp. We are smoked. We are all the best. Har du en smoke grenader jag gör? Inte någon som är sån här hälso... 04 tycker jag dödat jättemånga. Ibland står det så här att en... vad heter det då? Om någon annan dödar den man har påbörjat skjuta på så räknas det som en kill. Jo, precis. Ja, men 99% av gångerna så dör ju folk fast man får ingen poäng. Nej, så. Det kommer säkert nästa 30 gigs uppdatering. Ja, Jocke, vad var det för någonting bra med den här uppdateringen? Ja, det undrar jag med. Då fick vi svar på det. Ja, det märktes ingen i fjol. Squad Leaden fick väl nya förmågor att kalla in artilleri och rök eller vad det var. Och sen var det just artilleri, det var inte roligt. Ja, den gör ont. Varför ligger du här för? Ja, ändå med hit 70. Han kommer över sandsäckarna där. Nej. Pistol också. Allihop. Ja. Fan, det är läskigt. Man vet inte var man ska ta vägen någonstans riktigt. Fienden är överallt! Är inte då man skickar in bomber på sig själv? Ja, men ge det nu för fan! De är från... Ja, de kommer igenom huset nu. Ja. Helvete. Ja, men varför dog ni? Amen. This will fix you. Jag skulle inte ha spelat idag. Easy, I'll help you. Fan, de är överallt. Ja. Ja, det är verkligen överallt. 60 pepprar ju. Han kommer att döda snabel så bara skjuter jag händer ingenting. Som han har 10 skottsäkra västar på sig liksom. Det känns ganska betryggande ändå att om det blir krig kommer ta sig en magasin i bröstet utan att dö. Ja. Ja. Du säger det då. Jag får lite mer ram. Där ligger man och dör bakom svinhuset. Ja, jag tror också. Nej, för
tragiskt, det är för tragiskt. Måste ta några sjukdagar och få training course. Hur lägger man sådana där? Artilleri i begäran. Det är skådliv som kan göra. Jaha. Samma jävla svinhus igen drog jag bakom. Yeah, we gotta defend the objective. Kommer jag nog röken? Det blir som i We Were Soldiers här, tror jag. Nu måste vi lära döda någon, yes. En åtta. Helvete vart det rir då. De har en stridsvagn som kommer över bron. Vad fan händer ju inte? De bombar ju sönder hela bilen i artilleriet. Ja, de har sparat alla. Alla sina skådpoäng för att ha in alla på en gång. Ja, ja, det kändes verkligen. Ja, men... Jaha, ingen är inbott om påslag. Han skulle nog ha dött bara titta på dem. Jag tycker vårt, vår gruppledare här måste ta och börja med fusk. Vi måste gemensamt gå in och köra fusk. Nej, så dödar de när jag står i unarmar. Skit. Ja. Jocke, du får installera fusk då. Nej. Helt trött, Jocke. Finns det fusk? Ja, det har du varit det hela BF-perioden snabbt? Just det, nu måste de över floden. Kvaj. Oh, är det jag som spränger saker? Ja, titta, jag kör artilleri. Oj, de spred ut sig. Aj. Ja men, sandukatt. Gummis. Jag tror jag kommer upp en på vår sida. Jag ligger uppe på den här cisternen om någon frickskytt vill komma upp här. Jag ligger med ammolådan. Ja. Ja, de är inne. De är i huset. De är vid A. Ja, jag såg på kartan. Började blinka. Sprängs man av sitt eget artilleri? Nej. Nej, men helvete. Nej, det gör man inte. Det är ju fusk. Ja, det finns säkert någon server. Har du någon som spånar in på mig här uppe? Ja. Ja.
Oj, nu går de. Jävlar. De springer förbi oss nu. Ja, ormar. Hallå. Hallå, hallå. Jag sprängde honom. Bra, bra. Snyggt. Jag behöver en granat. Jag har en granat. Han dödde ammolådan bakom där. Fan, Micke, jag tyckte du sa att du inte skulle vara med. Ja, jag borde inte varit med om du tittar på mina stats. Han offrar. Huvudvärkspulverna gör susen. Ja, det är bra. Lite speedad ja. Istället. Ja, ja! Är Magnus med mig också? Ja. Nej. Ja, han svårar. På ljudet. Det är förinspelat. Ja, precis. Det är samma tugg varje vecka. Vi slipper ja. Först i alla fall. Vad fan är han någonstans då? Var ligger det där? Som Bengt sa, han håller på och bryter ett ben i Italien. Ja, Italien. Nej. Ja. Jag tror att de kommer upp här, gör inte det. Upps, nu skjuter någon mig i ryggen. Ramla ner. Död. Ja, kommer. Jag tog han. Ja. Tack. Jag höll på att dö när jag hoppade ner till dig, Bengt. Stackarligt. Nu får någon annan rädda Baker. Jag har inte klarat av det. Ja, jag försökte, men det... Ah, nu sköt han där. Ah. En hoppande gutta verkarboll som var svår att träffa. Du får skylla på Bengt, Mange, att du inte kommer in. Asså? Ja. Men det var det made you defeat, så att du slapp av med. Nej, jag tänker ju i alla fall. Ja, det är bra. Pon, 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 pon. Idag har jag använt mig av First Wet. First Vet. Ja, ja. Det är bofen. Ja, jag har dragit på sådana ögoninflammation. Jaha, aj, aj. Jaha. Men det är rätt smidigt ändå att boka en tid och så bara vänta på att de... Ja, så får du visa via telefon då alltså. Ja, man kan skriva så här vad man tror att det är. Så kan man bifoga foton och sådär också. Så. Ja, snyggt, snyggt. Så sa, ja, men det där ser ut som ögoninflammation. Du drog till med någonting som ringde helt skräckslag. Han är vid liv med det här sjukdomen. Ja. Jag har hållit på med hjärt-lungräddning här i en timme och nu ring. Du googlade fram det värsta du kunde hitta på. Så här ser hans korven ut. Ja, korven är större än boven liksom. Han hade lite ont i magen. Men... Ja, här är kul. Hade vi bara 30 gemen totalt på... Och vem tog den? Mange kom väl in på andra laget så får de justera det sen. Nej, jag kom in mer. Ja, det gjorde jag. Polkillarna hängde ju kvar så att vi väl överkörde. Jag hamnade i... hela Loco i en svittfang. Hur illa kan det gå? Nästan hela Loco. Åh, jag har toppgunner liksom. När jag var defender på den här banan, då blev vi överkörd på en gång. Aj, vem är som skjuter på oss? Ja, där dog jag. Jag går in i George, Mange. Va? Gå in i George. Two friends soon, nu får vi se om vi är friends. Vad hela friends kommer de bakifrån också? Är de överallt i den här banan då? Om du ställer skydd kan jag hoppa ur och reparera lite också. Oj, det var fel. Thank you.
stay alert. Ja. Stay alert. Objective. Fan. Jag tror vi måste åka fram lite, mina puffrar räcker inte fram. Oj, vad händer nu? Vi blir överkörda så det bara... Det går ju fan inte ens att spåna in innan man dör, alltså. Det är synd att man inte kan få... Fanns inte infrarött på den här tiden? Nej. Eller nattkikare? Tyvärr inte. Men ljusförstärkare fanns väl i någon primitiv form? Och slänga flares. Den var nog inte så portabel den. Nähä. Nähä. Det blir en lastbil. Jag är chef på Battle Lab. Nej, det var inte meningen. Scheisse. Lyckas hon disarma. Men om någon armar den och så kör vi upp och ställer oss precis bredvid, så får de ta, kommer de ju försöka ta koll på oss. Under tiden så kanske tiden går ut. Offra oss nu så tar vi och mördar lite. Vrid upp vänster, höger. Jag ser bara tråkigheter just nu. Åh, så hagelbråkare. Utmärkt. Nu kan vi pissa. Kan han gå ut och bygga servicestationen bredvid mig och sätta till höger? Vem som kör stridsvagnar, Jocke? Ja, jag behöver någon som kan hjälpa till att bygga den här maskin så jag kan laga och få mer ammo. Ja. Vänta. Jag fixar. Om jag hittar den, vad fan är den? Alltså? Där. Jag håller på att stå bakom det lagade. Så. Nej, bygg den här servicestationen som är alldeles bredvid oss till höger. Men har han inte gjort det? Nej, du lagade mig. Då har jag... Den är röd, du får nog backa undan. Så, nu är den klar. Så. Tack, nu fick jag med ammo. Nu. Jag står bakom och... Så sveder i rumpan på den. Ja. Hallå. Det var dödspatrullställen.
Ja, nyckeln är framåt så kommer jag bakom och lagar. Jaha, så backar ni. Så, lagar för fullt, lagar för fullt. Så ingen inte kör över mig. Tusen poäng i rush, då får man fan hålla på i fem dagar då. Ja, fan om man heter Mange helst, tror du, ska vi inte ens tänka på länge. Kan vi ses nästa år. Kommer du någon med stridsvagn? Jaha. Nej, inte. Vi fick i alla fall två stycken. Så någon nytta gjorde jag. Ja, det gjorde du. Ja. Räddade mig från 1-5 till 4-5 i alla fall. 17 döda, du är duktig. Ja, så Jade kan både flyga och köra. Åh, någon annan återupplivar mig. Fantastiskt. Jag var på väg, Bengt, men han fick äran. Ja, du la ut på konsult. Ja, jag fick, så lämnade över sprutan till han. Så här gör du. Så jag åt han, håll dig nära Bengt. Ge många, mycket poäng. Ja, jag tycker att huvudet blir skjuten så... Nu kommer jag att rida. Kommer ni eller? Är ni döda? Är du död? Nej, vi bygger fortifikation. Ja, men jag är ju här framme vid A. Kan de komma och hjälpa mig? Åh, oh, nu är jag död. Tack för hjälpen. Varför håller du? Är du så långt bort från skvoten? Ja, man rusar väl mot fienden. Man sitter inte och väntar på att de ska komma. Ja, du har alltid varit med i Locko, du. Här tar vi lugnt och metodiskt. Ja, ja. Vi tog på tomten också. Nej. Oh, är någon annan som räddar mig? 10-2-21 på Sujay. Nej. Och så armade jag också. Ja, cool. Och igen? Det är inte klokt. Ja, så dog jag. Fick jag pansarvagn också, vad hände? Jaha. Ja, nu åker jag med dig, så åk försiktigt. Ja. Åh, oh, hjälp. Jag fick topppositionen. Då är ju sitt. Ska jag springa efter som någon sån här hålla fickan? Ja, sidekick. Jag sköt dem. Där sköt de mig. Ja, sorry. Den där positionen alltså. Ja, men ni får inte backa undan. Jo. Jag vinner. Så dog jag igen. Åh, vad intressant, en bugg. När man dör så fälls luckan igen över den, så sitter man ljusen som dör i tornet. Scheisse. Den där kanske man kan ta med sniper, tror jag. De sitter ju still, de här gubbarna. Nähä, nu
Skjut sönder det där huset framför. Jag försöker, men det... Fortification and destroyed. Nog för att jag ville ducka, men inte. Jag vill gärna se var jag siktar någonstans. Där. Aj, aj, aj. Karamba! Jag sitter här på taket där. Ja, den här sköt hon sönder. Ja, just det. Panzerfaust. Och så satt man ovanpå en stridsvagn. Ja, inte ja. Så bra. Jag sköt honom 3 gånger och så revivar honom också. Kan någon dra en salva upp i taket? Har ni någon stridsvagn eller? Nej, vi skulle ha bytt Jocke och jag. Var vill du ha den någonstans? Uppe på i huset på mellanvåningen. Ja, jag träffar någonting där. Yay! Det är bra. Hon springer nu. Det där betyder att de är rädda. De drar rökpuffar. Och släpper de gas. Släpper de gas? Mm. Det är gas när de blir rädda. De flyr och släpper gas. Ah, nej! Jag tror inte på killarna. De behöver inte fly, tror jag. Dåligt igår. Och Jocke uppe i 27. Hur gör han? Han körde ju pansarvagnen där. Vad dumt det är att stå med en liten telefon och kika i handen när det kommer 3 personer knuten. Mm. Just det, på telefon. Jag hittade ju en telefon här också som jag ringde på. Men det hände ingenting. Ah, fuck. En sån där... attrapp! Ja... Känns som att vi inte kommer klara det här. Men det är bara en känsla. Ja. Det är ju ospelbart det här. Jaha, någon som hamnade någonstans. Jag såg en flygande locko här bredvid mig. Mm. Aj, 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 aj. Så yay, they're flying. Nu är I'm dying. Hopp. Hopp, hopp. Nej, det var ingen idé att vänta på. Det är rätt effektivt det här. Som man kan kalla in numera. Om man träffar rätt. Ja. Helvete kom han ifrån. Battle är väl du rätt? Nej. Åh, tyst. Major defeat, jag tycker vi har läst det förut. Ja, vi är i alla fall major. Ja. Man får läsa så mycket man vill läsa. Nej, nej, precis. Fånkillar, vad förvånande. Ja. Nu verkar fentanylmarknaden vara öppen igen också. Är vi kvar eller? Ja. Ja, en till va.
Nej men, Sally. Ja, nu har du sängen kanske nere. Fick vi inte en ytterligare spelare idag, Jocke? Nej, han visste inte om han skulle hinna han heller. Jag värvade dåliga personer. Ja. När Thomas frågade, vi hade en fantastisk kväll. Den bästa någonsin. Jag har aldrig vunnit så mycket. Spelar du in förresten? Jocke. Oha, där. Åh, oh, knäböj, knäböj, knäböj. Ja, då kör vi. Spring mot fel håll. Här blir bra, här blir vi fortifierade oss. Fly, Bengt, fly! De var jättemånga. Nej, men kom igen nu, sista säcken då. Det är orättvist det här. Var de för många stapel? Ja, jag stod mitt i grytan. Ja. Ja, ni också, såg jag. Jo. Jag följde med. Så. Jag undrar var jag Jocke är någonstans. Det känns som att det är någon man ska följa så är det vår ledare. Ja, precis. Varför sprang du åt fel håll? Det var för många för Jocke också. Man får ju ingen hjälp. Nej, Bengt! Du har pratat. Jag hann inte. Precis när jag vände mig om tänkte, nu är det kört. Ja, så kommer det springande. Ja, ja och det var kört. De är inne. Det är hört, så hoppar man över en... Det här var inte roligt. Ponsax. You're gonna defend the objective! Men sluta dö, Loco. Ja, men nu rusar vi. Oj, oj, oj. Come on, soldiers, defend the objective. De skjuter genom väggar och allting. Tackar. Nej, fejkar inte. Ja. Attention, objective Able has been defused.
Varför står vi här? Kommer de hit sen? Så. Antingen är vi jävligt dåliga eller så är de jävligt bra de där. Eller så fuskar de. Jag tror du vet svaret på det. Jag tror att det är spelet. Alltså man måste ha typ 20 ping eller någonting för att kulorna går mycket fortare då. Vad lägger du på då? 60. Attention, 31. Ja, så era kulor går inte upp så fort som in. Ja. Uppe på balkongen var det igen. Någon som står bakom en vägg där jag dog kommer ens alldeles strax. Satt jag och väntade, jag kampade. Oh. Räddningen kom, men de var... De är ett gäng uppe på balkongen. Defend the objective now! Ha! Hjältesåd, Bengt. Bakom er, bakom. Nej! Bra pratat där, men det var ju fel snubbe jag sköt på. Men håller vi i så kommer jag spåna in, vet jag. Nej, kom inte Bengt. Nej, jag hade... Var lite laddad om. Nej, det var humor som helst där. Jaha, de sprängt en till nu. Defend this bleeding objective! Gick du på väg till Adam? Mm. Jag sätter mig i biofotöljen och spanar. Oh, ja. Vi skulle haft en sån där... Ja, sån där skulle, C4 skulle vi ha haft. Bara lägga runt och trycka av varje gång de kom nära. Oh, jävlar, det skulle stå cheaters. C4 cheaters. Tyvärr var inte... Nej, det var väl inte riktigt. Det var väl på sin linda. Det är finen där uppe. Nej, vad hände där då? Micke, är du vid Adam? Ja. Håll dig skyddad, för där vi dog tvärs rakt över. Det var något sträng ovanför. Nej, jag tror inte han dödade mig ändå.
helvete, jag ligger ju fan och skjuter han i ryggen. Helt otroligt. Ja, det blev återupplivet. Ja, tack. Ser ut snabel, kommer de? De kommer bakifrån vid Adam där. Ja. Ja, jag fick slut på ammo så jag tvungen att skjuta med pickadon. Gå bakåt så finns det ammolådor. Aj, aj, aj. Kommer upp på Edelman bakom. Ja, ja. Aj, ja. Spåna in på mig, jag står i ett hörn här. Det finns en gubbe ut till vänster där. Ja, de kommer överallt. Han fick dö på honom. Har vi någon sorts artilleri-skjutning på oss själva, eller? Nej. De står uppe på balkongen här runt. Ja, de hoppade ner. There's some ammo. Fint igen. Nej, nu får du vara nog. Nu är det dags att byta server. Du verkar inte så ännu mer nu. Det är samma gäng igen som topp. Ja. Hörs om en vecka, grabbar. Ja, det gör vi. Tja. Ska vi byta, eller? Ja. Ja, det tycker jag. Jag vill nästan att vi kan spela i samma lag allihopa. Det är roligt. Ja. Okej, då lämnar vi. En fenvald sög in en dykare och spottade ut honom. Vad roligt. Så är det en fenval? Ja. Mm. En dykare i färd med att filma sardiner i havet utanför Sydafrika. Kapstan sögs in i munnen på en val och blev utspottad igen. Plast! Ew! Jaha, Jocke, är det du som är... Ska vi köra något annat än rush då? Ja, det kan vi göra. Jag måste ha rush poäng. Ja, det kanske vi ska göra det i alla fall då. Ja. Måste du ta rush poäng? Ja, det är ju Tides of War. Aha. Varför ska man spela det? Så man får sitt flygplan. Ah.
Ja, eller så väntar du och köper flygplanet sen efter ett tag. Flyger du med mus eller? Ja, både mus och tangentbord. Ja, men inte någon så kallad slickstick eller? Nej. Har vi hittat något? Har vi hittat något? Jag tror att det var level 40 också. Hä? Max i Tides of War. Ja, det är 40 som är max. Ja. Ja, det var tydligen säkert att hitta en rush. Då får vi se. Twisted Steel igen. Ja. Men den är kul. Den är bättre än snöbanan i alla fall. Den verkar som att den har försvunnit lite grann. Ja, den tror jag inte de har inte med den som rush just nu. Ja, men även i Conquest så verkar den vara lite nedprioriterad i alla fall. Den kommer, men inte lika ofta. Mm. Eller så brukar jag gå ur när den kommer. If mountain white, then go off out. Jaha, vad ska vi spela här då? Vi var attackers va? Nej, defender. Ja, just nu är det bara svart. Man ska pröva att köra lite på den där. Ska vi se, ska vi ta ett annat vapen för skuldtömmar? Prova någonting nytt, en ny bössa. Ska vi springa åt rätt håll nu eller? Fienden kommer där nere. Objective must be defended. Bara stand ground. Jaha, den där bossen var ju ingen. Jag valde sniper, jag kan säga att det var ett jävla misstag. Fan, hur skulle det vara om folk dog när man sköt på dem? Har du samma problem också? Shit, där kom den. En, vad heter det? Se, tvang. Ja. Stort och hårt och gör ont, eller? Nej, jag sköt han i rumpan. Nähä. Ammo snubbe någonstans. Kan man byta vapen mitt i det här? Om man kan byta vapen mitt i? Ja. Nej. Det var ju bra om man kunde gå till en ammo crate och bara lyfta upp en annan bössa. Ja, du kan väl alltid plocka upp någon dött i närheten. Det är sant.
kanske äter dörr innan dess. Defend the objective. Jag tror att de kommer bakvägen. Nej. Ja, jag upptäckte honom. Fast så stod han bakom mig och han hade inte upptäckt mig. Han var snabbare på att skjuta. Akta ryggen, Jocke. Var tog ni koll på honom? Då tar jag hans ammo. Ha. Oh, shit. Soldiers, defend the objective. Kommer de med vagn igen? Ja, men nu var det på tiden, kan jag byta. Hellsolja, han gick ur. Ja. For you, ammo! Oh, mitt i planeten på styrvagnen. Yeah. De är uppe på bron. Ah. Nej. De hann skjuta först. De är bakom den kraschade vagnen på bron. Jag kommer. Ja, det är... ryggen. Han smet förbi dig. Ja, någon annan som dödade honom också. Vad gäller. Gratis, sa han nu. Ah, fan. De är, det är några stycken vid högra bunken. Bunken närmast då. Jag tror att de är vid ena... Jag kommer. Ja, jag tror inte du hinner reviva mig. Jag ligger till två stycken i bunkern. Tre, kommer den upp vid... försöker jag armera nu. Dö då! Kör lite shotgun. Ja... Defend the objective.
Oj, tror att det inte är friendly kill i det här. Det är ju fantastiskt att vi vann. Oh, made a victory. Men det är ju bara att kolla på balansen, det är ju rätt ojämn. Och du menar vi har mer 50 taggar i våran? Ja. Ah, ja. Sen grävfirma i, om jag får prata annat. En grävfirma som heter Gräv- och beteckningstjänst AB. Ja. Då kommer de på alla fyndiga namn. Mm. Har Jocke en sån här autopip på sin han streamar? Om man säger en svordom, tänker jag. Har du en massa ljud runt omkring dig, Jocke, eller? Ja, tjejerna sitter där och spelar. Och inte, i och med att när mikrofonen plockar upp allting så tar jag mute. Ja. Nu gick de ut därifrån, så nu kan det är dags att byta tillbaka till den gamla micken. Men den är ju inte hemma längre. Nähä. Vad är den då? Den är ju Hälsingland. Varför har du den för att den emigrerar? Vi har pratat Defenders igen. Där, ja, tydligen. Nej, men den satt på den gamla headsetet. Jaha. Ni vet att man kan gå fram till M-kommen och skjuta artilleri, va? Ja. Ja. Alltså, träffar vi bara på dem om de är spottade eller någonting, kanske. Kolla vad jag är då, kolla vad jag är. Ammo soldier! Jättedålig position. Man ser inget och alla pepprar på. Man springer mot Bertil. There's ammo. Men var är alla? Jag ser inte din kotte. De är väl battle redan. Jag var ju med Bertil alldeles nyss. Ja, men vad i helvete. Jag hade 5% kvar så smällde en handgranat på. Ja, jag ska se dö. Nej, vad fan. Så springer jag mot en kille och han blir lika förvånad för mig. Han var också fiende. Han skjuter mig först. Så liksom. Okej, återupplivning. Tackar. Soldier, we have to defend the objective. Gick inte jättebra. Jag kommer inte åt dig där. Nej, jag ligger inne i sandsäckarna. Nej, de är bakom lastbil här. Och här bunkern. Kom, de har armar. Hela laget, någon som kan spela nu eller?
Är det någon som lyckas disarma den där? Ja, jag försökte, men det var alldeles mycket folk. Så. De hade en stridsvagn och jag satt i fel hus. Fint. Får inte vi några stridsvagnar? Kommer runt hörnet här. Hej. Bra. Thank you. Ash. jag lockar in dem. Vad fan dog du? Ja. Ja. Du kan spåna in på mig igen. Ja, titta. Så. Vi fick ett par stycken där i alla fall. Ja, det var bra. Kan vi göra oss i nästa hus. Ammo, pal. De är ett helt gäng inne på innergården. Defend the objective. Hur smäller? Den kommer inte ens komma då. Nu. Det här kommer, kommer från baksidan nu. Oj, vad många de har där ute. Nej. Brandgranater förstörde hela huset. Ja, ja. Vi fick ett par stycken i alla fall. Det är mina enda två döda. Fan vad dåligt. Wow. 8 döda. 8-3, fantastiskt. Endast tack vare att man... Tröst med min conquest. Ja, Magnus, jag hoppas du har fått den här 25 000 snart. Nej. Jag har väl 20% kvar drygt. Och 5 kills i one life. Slår jag säga en hel måndag kväll bara för att du ska få ihop några procent till? Ja. Nej. Så är det. Ja, ah, springer mot fel håll igen. Kommer
över på din sida. Vart är de? Har de kommit fram eller? De har gått över bron. Okej, okay, men de är inte här än. De är precis, de sköt mig. Jag låg i skydd vid bron. Jag tror att de kommer försöka flanka runt och ta... Japp. De tar Bertil. Armar. Åh, jag har ping 1000. Fan. Det är bra jobbat. Ja, för det är jätteroligt att skjuta någon när man ser kulen och liksom slow motion missa. I'm hit! I need help! Nej! Jaha. Det var inget bra för huset i huvudet. Ska vi se om jag kan... Ja, det hjälpte ju inte. Hold! Defend the objective! Men hur kan den vara armerad igen? Jag var ju... Ja, men jag sköt ju jävla ping. Fan, fick de båda exakt samtidigt. Spränga bro. Nej, kunde man inte. Hepp, där. Jo, kanske man kunde. Jag hade 4 skott, så det måste ha varit pingen som gjorde det. Skjuta fler. Coolt. Pingen är ju inte ens här. Defend the objective now! Navang, högersida. Han kommer fram till bomben nu, Adam. Är medic. Fem, tolv. Fan, det går bra nu alltså. Ja. Det här var inget roligt. Soldiers, defend the objective. Snacka om wallhack. Han stod och väntade bakom hörnet och började skjuta precis när han kom runt hörnet. Ja. Då är det sämre ping. Det är någon som drar ner vårat lag när det gäller ping, hör du? Va? Säg det. 500 ping. Det är mycket lugnare ping. Tempo än hos mig. Herregud vad dåligt. Defend the bloody objective! Markers. Nej, jag sitter alldeles innanför grinden med taglivar. Ja. Ah.
Watch out over there. Use it. Jag måste fixa den här vagnen. Ducka Jocke ett tag så får jag spåna in med dig med... Så, tack. Så. Yes, jag fick en med granat. Nej, var med flera runt, Berta. En liten stridsfang. Jag tycker vi hoppar ur från den här servern. Ja, jag ska ge mig för ikväll. Ja, jag fixar det sen. Så att jag ska ge mig för ikväll här. Så att... Kommer in sent och går tidigt. Jaha. Jajamän. Ah, ja, det finns vissa som är i Italien och stampar vitt. Måste jag åka skidor eller? Ja, varför stod så? Det är lite roligt där om någon av visst låtsas att det är en avlägsen bekant på Facebook som har gjort något sådär test på Facebook. Har du för, vad för brott har du begått? Så en efterlysning. Det är ju inte roligt när den stämmer. Alltså. Efterlyst för att vara för galen. Det är inte bra alls. Och ännu värre att han inte verkar vara medveten om det. Ja, ni har gått ur. Ja, för jag tänkte nu fick vi en handmaken tjej på den. Just det. Vi lämnade. Ja, vi hörs hörni. Yes. Hej. Tja, tja. Tja, tja. Rumpa jumpa. Ja. Nej, jag står i kö. Vad har du provat med nu? Breakthrough. Det brukar gå rätt fort. Nej, 1,55 står att det ska ta. Jaså? Jag ser 0,28, 1,24 får jag find in game. Har vi olika tidszoner? Tiden går långsammare eller tar längre tid? Jag hoppas på att få en bana med flygplan så jag kan testa det nya planet. Ja.
Jaha, snabel, när ska du fixa en bild då? Va, jaha, men jag trodde jag skulle få en sån här blågul bild av dig. Med skölden. Mm-hmm. Plutonmärke som bild. Måste jag ha en bild? Jag kan skaffa en sån liknande som du har, fast med vasker ljusblå istället. Ja, det blir väl roligare. Kan jag göra någon sån här... Jag kan posta in en... Ja, men det ska jag göra. Du ska få en bild. Eller lägga upp en bild själv. Ja, du väljer det själv i Origin. I din profilbild där. Ja, det är väl läge. Jaha. Man blir tillsagd sådär på skarpen så. Exakt. Ja, nej, men det gick inte jättefort där. Alltså, du måste ha gjort någonting sabba. Antingen så är det jättemånga fler som börjar spela om jag tänkt med servern, men det blir ju ännu svårare att komma in på något vettigt. Även sådana här tråkiga saker som Conquest går inte att komma in på längre. Alltså, är det något som har börjat köra The Division 2? Det släpps vid midnatt. Mm. För Early Access. Early Access? Mm. Aha. Jag var med på betan, eller jag var på väg att vara med på betan, men jag orkade inte spela ett spel till. Ja, jag körde både privata betan och öppna betan. Okej, är det bra eller? Är det någon vettig fortsättning på? Ja, det tycker jag. Eller bara... Matchmaking bara failed! Vi är för bra. Ja, jag har förhandsbokare och är redo imorgon att spela. Ja, eller så tyckte han att nej, ni har spelat klart. Ja, ge upp. Åldersdiskriminering. Ja, instämmer. Eller så var det att ni låter er team vara drogat. Micke var drogad. Lite roligt, Tesla kommer höja priset på sina bilar. Alla utom folkelbilen. Folkelbilen på 35 000 dollar. Ja, jämför med de andra så är det ju billigt. Absolut, men det är lite magstarkt för folkbil. Kan folk köpa bilar för 500 000 i vanliga fall så är det där ingenting. Ja, jag fattar inte hur de kan. Eller ja, med räntor som det är så. Ofattbart. Nej, det verkar inte finnas något annat än Rush som funkar som. Ja, vi hoppas de utökar det med skådan någon gång. Det tror jag inte de kommer göra. Jag tycker så mycket de har gjort fel i det här spelet. Jag fattar inte varför de gjorde någonting sämre. Jag tänker, om de nu ska ha det baserat på 4, varför ska man inte kunna få länka 2 team, liksom att man såg dem? Mm. Ja, då håller jag med om. Ja, då är det bra. Vad är skillnaden när man kör det här fina paketet som ni har när ni köper spelet? Var det något mer vapen eller vad hände? Jag kör basic. Ja, vi fick väl bättre vapen från början. Nej, ni hade early access där också 5 dagar. Alltså. Ja. Jag hade inte det. Jag sneakade in och körde standard edition. Bra, Jocke. För jag köpte extra allt av Division istället. Så efter midnatt kommer ni inte se mig i Battlefield mer än på måndagar.
Nej, det verkar inte gå att hitta någon server, så jag lägger av.